Hejsan allihopa! Här har ni mig igen. Synd, skam. Då. Ja, vad har jag gjort idag? Och vad? Ja, just det. Vad har jag gjort idag? Jo, jag har haft tvättstuga. Sen har jag typ bara degat för att, ja. Idag är inte min dag. Idag är en, mindre bra dag. Om jag säger så. Men det kanske blir bättre ikväll för att jag och Malin ska på bio. Och vi ska se på The Propose. Den där med Sandra Bullock. Ja. Och äta middag och lite sådär. Så det kan ju bli trevligt. Förhoppningsvis. Ja, det var väl det. Det är så otroligt svårt att veta vad jag ska säga. Liksom, hej hej. Nej, det är väl bäst att vara tyst kanske. Så, ja. Hej då.